allihopa som tittar på det här meddelandet. Jag har en sak att berätta. Jag är inte längre en människa. Jag är en fågel. Jag flaxar med mina fjädrar. Ja, inte med mina armar. Det är ju bara dumt. Så, jag ska flyga upp i himlen med hjälp av en C4. Yeah. Okej, på 3, 1, 2, 3.